Varmt välkomna tillbaka till en helt ny video på kanalen. Jag har supersatt precis och kollade lite så här gamla X on the beach scener. Och det är så här, det var typ hett var jag på väg att säga när vi var små. Men nu är det lite nya trender. Nu är det nämligen Normal som är hett nu för tiden. Och vi ska faktiskt besöka vår favoritbutik Normal. Och göra något väldigt speciellt idag. Vi ska bara handla en speciell färg. För vi har handlat rosa innan, vi har testat lila innan. Och idag är det dags att bara handla blått. Det här är dock något jag ser fram emot, vet varför? För att allt med blått är nice. Allt blått luktar gott. Vad är min favorit på rituals? Blått. Karma. Gud, undrar om det är bra att verkligen ha karma som favorit. Där är jag lite lätt orolig kanske. Men jag är så sjukt taggad. Och vi kommer gå till den i Tälje nu faktiskt. För att vi är, ja, som sagt, här. Innan har ju, när jag varit på västra sidan, då har vi kört typ Barkarby. En som jag dock inte har varit för ofta i, det är den i Kista. Där har vi varit väldigt lite. Men det är typ så här för mycket folk. Den här känns mycket mer neutral. Och samma sak den i Barkarby. Den är också ganska liksom chill. Jag har faktiskt lite nya kläder också idag, hörni. Som ni ser, de har jävligt snygga kläder också. Fan, är den här typ sönderdragskön? Nej, det var liksom helvete. Jag tänkte, jag hann inte ens börja använda. Men det som jag stör mig på den här är att det här måste jag faktiskt nåla bort. Att det är som en liten, fan vad den här kliar på huvudet. Du vet, det är så här lapp som ligger och skaver. Sjukt jobbigt. Jag borde, vet vad jag borde ha tagit? Mitt beige diadem till den här outfiten. Men du är grått på dig. Ja. Varför skulle du ha grått och beige? Det är inte fint. Var det rosa bättre? Inget är bättre. Ja, men jag tänkte att beige kanske är bättre än rosa. Svart som en jacka. Tyvärr har jag råkat paketera ner mina andra diadem. Men jag tycker faktiskt att det här är sjukt snyggt. Jag har inte ens dock kollat hur hela den här. Nej, men så jävla snyggt alltså. Seriöst. Det är faktiskt många som undrar vad din jacka är ifrån den där. New Yorker. Ja, New Yorker. Hur länge sedan då? Jag vet inte. Ett år kan. Tror du den finns kvar? Nej. Tveksamt är ni. Väldigt, väldigt, väldigt tveksamt. Men gud, vad tror du vi kommer hitta för saker idag då? Alltså jag vet inte vad du är ute efter riktigt. Väldigt svårt. Ja, men det ska bara vara en jävla massa blåa saker. Men då alltså. Kan man hitta godis och vad som helst. Ja, jag tror mintsaker, godissaker och lite tvålar typ. Känns som att det är väldigt mycket blått. Och sen kanske det är någon ansiktsmask och sånt där. Dock har jag typ inte kört så här mycket ansiktsmask ändå alls. För att jag har ju som sagt enligt säger bakom kameran har jag ju akne. Jag har aldrig sagt att du har akne. Karolina, du har ju fått akne. Ska vi spela upp klippet? Jag kan inte leta efter klippet. Då kan vi ha en liten prime time om det är sant eller inte. Off we go. Alltså vi gick faktiskt och pratade precis om vad som är riktigt så här ick på killar. Och vi båda var så sjukt överens om. Det finns nog ingen värre än på riktigt nu snåla killar. Alltså nej, men det är så sjukt äckligt. Men vadå, det är på riktigt inte ens killar bara också. Tänk dig att ha vänner som på riktigt är genomsnåla. Att det ska vara så här, men hörru, skicka över de här 7 kronorna nu. Eller skicka över det där för liksom. Kan du skicka mig 7 kronor? Ja, om du behöver det så löser vi det. Så är man inte bra vän, då säger man, nej du, snåligt. Det kommer ju inte göra. Men vi har landat i the favorite store. Och gud, du måste, my god, driver du med mig? Du är ju nästan bara här. Nej, ta den där, dam. Du fucking driver med mig. Alltså du vet inte hur länge jag har längtat efter det här. Riktigt? Nej men seriöst, alltså, jag har ju alltid velat göra det. Jag har till och med gått och frågat i en normal butik. Jag åkte till och med till Barkarby för att fråga när från Industroboxes. Alltså finally fick vi in det. Så den har vi laddat på. Men det vi faktiskt ska komma hit för att göra idag ju, det är att vi ska faktiskt bara handla blåa saker idag. Sjukt, sjukt nice. Det vi inte kommer köpa är alla färger utom blåa. Vadå? Vet du, jag såg att det kom in någon sjukt såhär Dyson-grej eller någonting liknande. En såhär dupe. Va? Ja. Det undrar jag faktiskt. Sjukt spännande hur det funkar. Sån här har jag hört är sjukt bra, vet du det? En sån här ska vi faktiskt ta. Under eye masks. Det här ska vara svinbra med. Har du hört talas om kollagen? Ja. Hur har du hört det? För man bara har hört det allmänt. Ja, det här ska tydligen vara skitbra. Såna här tycker ju superfix är skitdåliga.
Fast inte exakt de här har du inte prövat, men du prövade ju en normal rulle som var trash. Typ. Ja, men vadå? De här är ju när man ska permanenta håret, Karla. De här gör man inte på natten. De gör man ju med och permanenta hår. Oj. Okej, ja, där var vi lite ute och cyklade. I'm sorry guys. Inte med mening. Jo, varför skulle man vilja ha en bred kam? Ja, det här kanske för... så det här måste ju vara för att köra lockar, eller hur? Vad då? En sån här bred kam. Du har ju en sån här bred kam själv. Så... Ja, men den är ju ännu bredare. Ja, men det är ju samma grej då. Okej. Nej, not for me, not for me. Gud, jag undrar hur många såna här man köper i veckan. Här kan vi faktiskt se lite prisskillnad. Vi var ju faktiskt precis på Ullared. 27 spänn där. Max 28. Jag minns inte om det var 27 eller 28 nu. Jag är lite osäker. Men det är faktiskt sjuk skillnad. Det blir 25% skillnad. De här ska jag ju försöka lära mig. Men vilken storlek tycker du jag ska köpa på de här då? Den lila. Ja, det är så. Hade den här varit blå hade jag faktiskt kunnat köpa den nu. Det hade jag kunnat göra. Oh, sån här är skitbra. Vaselin. Nu när man ska liksom hångla så jävla mycket med sin nya PV. Men seriöst, sluta. Det där är jätteäckligt. Ja, det var inte riktigt illa att säga sådär. Så det där får man inte säga. Oj, vad är det här för någonting? Här har vi faktiskt ingenting blått. Det här var bara en färgglad hörna. Och förutom det här, vad är det för något då? Allt. Vad fan är det här för något? Det här är ju det sjukaste jag har sett. Pure water. Varför skulle man vilja ha rent vatten? Det här är väl skitskumt. Det står så här för hydrate, men jag blir bara torr om jag skulle köra vatten. I ansiktet. Det är därför troligtvis jag, för jag håller på att tvätta mig ut munnen efter jag äter, efter jag bara tvättar mig. Säkert därför jag har blivit det. Oh my god, det här är om man ska sola. Åh gud vad smart. Nu fattar jag. Då är det här sjukt bra. Gin, hade den här varit mindre hade man ju... 32 spänn för vatten som är sprayburk. Alltså, sluta säga att det här är bra idé. Ja, men det var det. Alltså, tills jag faktiskt såg storleken. Nej, men pure water. Snälla, du kan ju ta en vattenflaska annars. Men det blir väl inte samma liksom spray av det? Okej, men i Dubai, hur länge tror du det kommer vara kall om du sprayar med den där i Dubai? Jag tänker inte för att det ska vara kallt, utan man blir brunare. Vad är det jag tänkte? Av vanligt vatten. Det är av saltvatten man blir brunare. Är du helt säker på det? Inte av vanligt vatten. Men alla säger att man blir brun när man ligger i vatten. Gud, även pool och sånt. Ja, men det är ju saltvatten du ligger då i. I poolen? Ja. Det alltså, gör man inte. Ska du köpa den här till mig eller? Alltså... herregud. Ja, den där var lite väl snett. 62 finns kronor. Finns det lite ändå du kan köpa? Du kan få någon kräm hemifrån mig då. Nej, för du har inte bra krämer. Jag har ju en sån där. Nu använder jag den där varje dag hemma. Ja, men jag kommer ju aldrig få det. Jag sa ju från början att jag ville ha det. Aha. Ja. Nu ljuger du bara. Nej, men du har ju fan fått massa body lotion. Är de slut redan? Nej, men jag vill ha fetare i ansiktet. Aha. Ja. Smink behövs ju typ faktiskt inte. At the moment. Gud, vad är det här för någonting? Foot scrub stick. Det här är ju sjukt spännande. Den här är ju faktiskt blå. Men vad har man? Den här Natural Vegan Peels and Moisturize. Scrubs, Peels and Moisturize. Peels from Cracking. Oh, det här är ju nice. En sån här måste man ha. Prevent, alltså spruckna härlar. Det är ju as-osexigt att ha det. Men alltså, det är så här 40 kronor på normal. Det är inte som att det kommer hjälpa. Det är till och med 19. Ja, då förstår du själv att den absolut aldrig kommer fungera. Jag tror den här kommer vara svinbra. Jag tror på normal. Och ja, den här är verkligen nice. Ska vi ta en sån där? Vad är det för något? Vaselin. Ska vi ta en sån då? Nej, förresten. Nej, så tar du någonting bättre. Ah, den här vill jag ha. Cream. Okej, men ta den då. Den är blå. Ja, ja, annars hade du inte fått den. Oj, vad var det där? vad är det här? Extra Gum Mega. Den här, en sån här måste jag faktiskt börja ha i min bil. Det är viktigt att ha faktiskt... Schysst andedräkt. Det måste jag säga faktiskt är en av de viktigaste sakerna på killar också. Ha en bra andedräkt. Alltså har man inte det. Oj, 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 oj. Men allt för mig är en ick. Ja, alltså super icka sig på typ allt. Alltså vet du vad jag sa för icke helgen? Nej. När en kille badar där han inte kan stå så han måste så här sparka fötterna. Nej, åh herregud. Killar får inte bada där de inte kan stå. Ja, nej det där är inte jag. Alltså jag har inte den som icke-picke faktiskt.
eye makeup remover. Det behöver man inte faktiskt när man har fransar. Vet du, jag fick korka upp min nya, vad heter den här? Kolla här. Vad sjukt. Vänta, 44 spänn. Alltså förlåt. Men det här måste ju vara en miljö där. Jättebra. Den här måste ju kosta 4 öre att göra typ. Det här går de nog väldigt bra pengar på. Oj, sen här har jag fast två. Vad är det där för någonting? Plumping oil. Ja, är det för att man ska få större läppar? Ja. Men det här är ju typ nice. Det behöver ju du. Alltså super säger att jag måste gå och fylla och göra botox och fyller sig mina läppar. Men gör något roligt någon gång. Alltså jag känner ju inte att jag vill det riktigt. Men jag har inte heller gjort sådana grejer. Jag har ingenting. Jag måste faktiskt lukta på den här. Det här är som fan, på... den här får jag nästan hålla kameran. Men det här, gud, det är som vårt tjejnsmink ju. Mm-hmm. Alltså vet du vad vi borde göra? Vi borde göra en normal sminkning också. Vi har gjort Dollar Story. Ja, men här finns ju jättebra grejer. Oh. Den där kommer sticka som fan på läpparna. Så gör den, och så den blir verkligen plumpy då. Det gör ont då. Oj gud, då ska jag ha en sån här. Va? Du vill ju nyss inte ha större läppar. Nej men, på en, jag kommer inte bespruta dem bara för det. Om man kan få lite naturligt så här större, ja, i några minuter. Men det är som att vara vegan och käka lossa kött. Då vill man egentligen käka riktigt kött. Bra där. Så att alla ni välj fillers och botox istället för normalt. Nej, men då väljer jag ingenting. Förstår du? Ja, men typ varför gå och ta en produkt så dina läppar blir större om du absolut inte vill ha fillers? Nej, men typ så här, bara lite extra för en liten middag. Bara sitta på middagen liksom. Var lite extra sexy typ. Oh my god, vad är det här? Alltså. Seriöst, jag pallar inte mer. Isadora, ah, vad är det? Blushes? Ja. Nice. Den här behöver verkligen jag. Jag har faktiskt inte kommit in än på... Tjena. Vad skulle du säga skillnaden på stickbronzer och puderbronzer? Jag vet inte. Nej, den ena är kräm och den andra är puder. Alltså puder känns dock lättare att fördela ju än en kräm. Det känns som att jag skulle få ett väldigt streck. Här kan du ta lite... Blu-ray drops. Vad är det här? Choose your color, create your shade. Aha, nej, det här ser verkligen bra. Vad är det för något? Det är så här, man lägger säkert sitt schampo färg så blir det den färgen. Åh, blått. Mm. Vad är det här då? Lite olika såna här. Mm, nu ska vi se. Woman. Vad gör du? Ja, jag skulle lukta. Får jag se, men varför tar inte den blåa? Men båda de här var väl det? Den här är typ lila också. Mm, det här luktar gott faktiskt. Ja, men den här luktar typ kokosnöt. Alltså, då tycker jag faktiskt den här är roligare. Den här skulle man kunna köpa som en badrumsspray. Den andra har glitter i sig. Ja, nej, den här hoppar vi över. Den här var kokosnöt jag typ lite lätt trött på. Så att nu har vi faktiskt a little bit of this. Kan man få en ansiktsmask? Ansiktsvipes? Ja, det kan vi ta ju. Det behövs faktiskt. Jag har såna där hemma dock. Så att nu kör vi en sån. Den här är från Normal Skin. Den passar perfekt till mig. Dry för dig. Ja, jag har sån där också. Har du båda? Jag har faktiskt alla. Ja, oj, kolla. Det här är jättebra. Men de slår ju inte min favoritrakhyvel. Nej, men den här är ju en liten respack. Det är därför jag tycker den är så bra. Alltså, det här är lite stil på den här normal. I sättet. Det är lugnt och skönt, det är inte kaotiskt som det var faktiskt i den i Göteborg. Vad är det där för weird? Shave oil. Aha. Använder du olja när du shavar? Du vet, jag använder ingenting, jag använder bara tvål. Jag skulle vilja ha bebisolja. Vad har man det till? Man kan ha på sin kropp och sånt. Vadå, som en typ lotion eller? Ja. Ah. Alltså seriöst, vad har man de här till? Vilka? De här hydrogel eye mask. Du var väl en sån du tog? Du tog ju såna. Ja, jag vet, men det var för att den var blå. Så vad menar du, varför man har dem där till då? Men den här kändes mer maskig än vad bara patches. Det är ju såna där också, Ida. Ja, är det bara såna? Men det står jag trodde att det skulle vara en kräm också typ eller någonting. Välkommen till blåa här. Åh, oh, vad är det här? This is glow. Face serum. Oj, water. Oh, glow. Oh, glow. I like. Yes. Gud vad rolig. Här har jag faktiskt också rose av den där krämen. Den där luktar faktiskt väldigt bra den där Nivean. Det måste jag ändå säga. Vad är det där? Massagegrej. Oj. Ja. Kanske bara bindor nu när du ändå är här. Ja, det ska jag faktiskt göra. På företaget istället. Ja, men verkligen. Oj, kolla här. Här är ju den här hyllan. Ja, just det. Men kolla vad de har här då. Boob shower scrub.
Vem fan ska skrubba sina tuttar? Och varför skulle man vilja skrubba dem med något annat än vanlig skrubb? Weird, eller? Ja, det är det. Det är det faktiskt. Men här kör vi lite extra av... De här tycker jag är ganska nice. För jag gillar de här med vingar. Kör du också så här vingar? Mm. Jag tycker det är faktiskt ganska bra. Ska vi se. Men varför köper du inte tamponger? För de är inte blåa. Och jag vill faktiskt ha dem större än nu. De här är mini, jag har ju blodbad. Oj, ah, det kanske är... Sorry. En docka där. Ja, jag skiter den då. Alltså, gud, man skulle ju ha en julkalender. Men du, det här förstår inte du riktigt vad ens vad det är för någonting. Det är DIY. Vad är det för något? Du köper den här och sen lägger du in egna grejer. Och sen lägger du in den i den här. Oj. Till någon. Nej men gud, kan inte du göra sånt till mig? Ja, om du betalar för det. Men den, fan. Det kostar ju bara 32 spänn. Det är fett bra. Men vad skulle du lägga i den då? Tops. Va? Nej, men så här små grejer typ... En sån här liten gubbe igen. Kanske. Alltså varför gör inte en PV sån här till mig? Så jag skickar den, kan du göra en sån här till mig? Nej, man ska inte be om att få den, man ska få den, annars kan man bara skicka. Ah, okej, okay, det är sant. Men du vet att, vet du vad det luktade här borta? Nej. När jag hämtade paketet? Nej. Det luktade som på umgänget. Usch, jag fick typ trauma. Inte. Hur luktade det där? Så här killparfym, typ och svart. Åh, vet du vad jag fick höra också? Happy birthday berättade att Carolina Herreran också, som på tjejer, stinker. Alla tydliga sketch har ju Carolina. Ja, det är riktigt så. Och jag var så här, gud, jag gillar Carolina Herrera, jag själv är en sån. Herrera? Har du det? All sketch på umgänget har jag det. För att det ska lukta mycket liksom. Åh, nice. Här är shab... Oj, kolla. Tandkrämen. Vänta, kostar den här 100? Det är från Hims. 10. Åh, herregud. Nej, det är his, där var du. Nej, High Smile kanske man säger. Va? Det, alltså, nej. Men kolla vad det är för smak. Ja, det var faktiskt coolt. Chupa chups. Det är ju min... Men de andra var inte det. Det var bara en som var det. Jo, det var det ju visst. Ja. Undrar om det här funkar bra. Jag har super haft den här tandkrämen. Var den bra, eller? Fick du vitare gaddar? Men den där är inte för vita. Den där är för vanlig bara. Ah. Men jag har haft den för vita, ja. Gud, vad rädd jag blev där. Ja, men det här går inte att köpa. Varför? Seriöst. Men vadå, man har ju dem när man är hemma, vad menar du? Ja, men... Alltså, seriöst? Nej, där går fan gränsen. Vad som typ är godkänt, känner jag. Seriöst? Ja. Mm, en liten bar hade ju suttit fint faktiskt. Jag började faktiskt bli lite så här småhungrig. Jag käkade en ganska tidig lunch idag. Kom igen, vi säger, ska vi säga att du är största killen? Alltså, ska vi göra det då? Spela in en mukbang eller? Ja. Okej, okay, ja, vi gör det då. Okej, okay, men jag har bara 3%. Har du annat? Jag har 2, jag har glömt ladda telefonen. Okej, okay, fuck, vad är det här som inte fick hända nu? Åh, oh, herregud. Ja, det kommer mukbang. Samma hjärta på att dricka två! Ja, men alltså, ni gillar ju bara lite mukbangs ändå. På riktigt så har ni älskat här. Du kommer ju ändå att vara med mig längre. Nej, för vi hänger ju inte bara dygnet runt och pratar med varandra dygnet runt. Och då har vi inte varit med varandra nu sedan förra veckan. Och på 3 dagar. Nej. Vi kom ju hem i... I fredags, fredag, ja då, lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, det är 6 dagar. Ja, det är sant. Chilla, 6 dagar chilla. Utan mig! Chilla! Så då kändes det faktiskt superfetat. Men nej, det var faktiskt kolla att vi var dubbla effekten på lite jobb. Ja, den var lite dock mix. Men den räknas för lite då. Sitt, jag spottar. Vad är det här då? Vinyl wet vipes. Vad är det för något? Ja, det är sådana man lite bil. Ja, det är där. Perfekt. Åh, vad bra. 70 kronor. Hur blir det? Åh, herregud, på stroke där. Då blir man bli trött. Men frågan är om man nästan köra 2. Men vadå wipes till de ben? De finns kvar. Du behöver inte köpa, massor. Ja, men om de kostar 10 spänn. Det är inte det bra pris, eller? Ja, vad jag tycker det här var jäkligt bra pris. Vi tar 2 sådana där när vi ändå är igång. Ja, har du köpt booptejp? Nej, absolut. Jag skulle aldrig våga driva det. Ja. Oj, testa gärna en penna här. Okej då, om du säger det så. Oj, jag köpte faktiskt alltid dyra pennor ett tag när jag får för mig att rita. Gud vad det... Jag får lite gåshud av det där ljudet. Vad ska jag skriva? Mm. Amen. Ska du skriva över folks? Seriöst. Hela. Was... Ja, den känner man ju igen. I was here. Du skriver så här på klubbtoaletter ibland. Minns du inte när jag
Julita och Linnea var på klubben en gång. Så, hittade vi, så var det folk som hade klottrat på hela väggarna. Ja. Så då skrev jag också. Men herregud, vad är det som hände? Oj, där dog den sista procenten. Nu är det verkligen 2%. Oj, hallå. Vadå? Vi levererade nyss ett paket till dig från... Alltså nu har jag fått till ett paket. Men hur mycket paket får du? Seriöst? Jag vill också ha nu paket. Nu dog min mobil. Oh my god. Alltså vi behöver köpa nytt godis nu. Vad är det här? Kinder Max. Den är ju faktiskt blå dock. Men fan, jag ska inte försöka inte köpa så mycket godis nu på riktigt. Alltså det är min... Oh my god, en sån här vill jag ha av dig. Hallå, ska jag ta den här? Men gud, varför har de gjort så? Stackars kalender. Någon har ju öppnat den. Kolla, kolla på nej, den här. Nej, du kommer ju inte göra det. Och du ska absolut inte. Nej. Oh. Alltså jag hade verkligen velat ha julkalendrar. Jag kommer faktiskt... Åh, oh. Gud, jag vill ha alla, jag vill ha godiskalendrar. Men, är du så att din mukbang med den här? Åh, gud, vi har en sushi mukbang med enbart godismukbang. Ja, jag kan inte släppa att när vi skulle pröva asiatiska hörnan att vi glömde den viktigaste. Det är faktiskt riktigt, riktigt, riktigt. Här är också att jag... Ja, oj, här hade de ju Oreos och sånt också. Här var ju mycket roligare. Så det täljer for life. Ja, jag håller med. Alltså på riktigt. Den här är dock ganska sjuk. Den här är ju faktiskt blå. Den här vill man ju ändå testa. Fy fan vad vidrig. Vad är den andra för smak? Vadå? Det är ju hallon och blåbär. Det är ju asgott. Fy fan vad vidrig den ser ut. Va? Men vadå? Man vill inte pröva vanliga. Och den här vill man ju definitivt inte pröva. Hmm. Då vill man ju ändå köra. Men är det er här vanliga? Hur vet du att det är hallon? Ja, men det står ju en hallon. Nej, det är ju happy birthday. Vi kan ju testa en sån. Den är ju faktiskt också blå. Bara för superskull. Oh, men de där slutar ju inte jag äta, så de är ju sjukt goda. Har du smakat dem? Men hallå, kolla här i Tonys. Vi måste prova en ny Tony då. Ja, det måste vi göra. Men kolla, det är ju Ben & Jerry Tony. Vilken är den andra också Ben & Jerry? Ja, det är det ju. Ja, men den här, den ja, men andra den är ljus. Nej, nu kör vi en ljus. Darkfish. Sådär, jävlar, nu har vi faktiskt en full korg. Nu börjar det likna dem, säger ni. Det var ju här jag vloggade. Kommer du ihåg? Oj, vet du vad vi måste testa? När jag köpte lila, då köpte jag ju den lila. Nu måste vi pröva. Nu ska vi se. Den blåa, självklart. Det här är en av mina favoritdrycker. Oj, oj, vad trevligt. Alltså, oh, vad nice. Hallå, det är tävling. Men va? Gissa och vinn. Men gud, nu måste vi tänka till nu. Skriv något bra. Nej, men vad ska jag gissa på först? Men, jag vet inte. Vänta, vadå? Allt du gör är att gissa det totala värdet på varorna. Men herregud, det här kan vi kalkulera ut med hur enkelt som helst. Nej, det är hur svårt som helst. Va? Vinnaren är den som gissar närmast. Okej, men... När kommer ni avgöra det här? Gud, ja, det står här kanske. Det här var årets händelse. Vi har signat upp oss för att vinna. Och helt ärligt, nu börjar jag faktiskt få förhoppningar efter Supermansin Kaja-grej. Alltså, då går det ju på riktigt att vinna tävlingar och sånt nu för tiden. Så vi signade upp oss på den där grejen. Lämnade in några stycken önskningar. Några, vi la 4. Ja, och sen så fick vi godispåse. Alltså det här är, alla undrar varför är Södertälje Sveriges huvudstad? Jo, för att vi är de bästa normalen i hela Sverige. Vi har bästa butikerna. Sen när vi fick godis så... Oh my god, ja, ja, det var som om vi hade fått så här 300 gram varsitt guld. Alltså, nej, alltså det var helt sjukt. Det var faktiskt helt sjukt. Men man blir ju glad. Alltså, jag blir glad av på riktigt alla gåvor jag får. Och sen att man lyckades... Få det på normal gör ju inte saken tråkigare liksom, om jag säger så. Hörrni, vi har landat och det är dags att haula lite vad vi har köpt för blåa saker. Och liksom, jag har ju lite smaksaker också som måste. Det jag faktiskt dock har sett fram emot mest, vet du vad det är? Ja, de här. Ja, wipesen. Att kunna tvätta rent bilen. Mm. Alltså jag älskar ren bil. Jag tvättar ju som sagt utvändigt cirka var fjärde, var femte dag. Sen försöker jag tvätta invändigt så ofta som det går. Men... Ibland kan det vara svårt att hinna med, men det blir aldrig skitigt i alla fall. Där är min gräns. Sen den här är ju nice. Alltså den här luktar riktigt bra. Den här var faktiskt nice. Jag blev chockad. Den här tänkte jag ha som rumspray då. Alternativt toalettspray eller sovrumspray. Vi får se lite, för min karma har ju som sagt tagit slut. Skittråkigt. Dock, den har hållit riktigt bra, det måste jag ändå säga. Sen har vi faktiskt ett litet smakprov. De här är ganska sjuka. Det här är ju Oreosarna vi köpte. För sjuka. Ja, det här blir faktiskt lite spännande. Jag ville ju köpa de blåa. Med hallonblåa, men det ville inte du. Oj! Oj, vad i hela... Ja, det här var ju spännande. Och de ligger ju små. Usch, vad luktar äckligt. Gjorde de? Nej, de luktar ju svinbra. Det luktar jättekonstigt.
Vänta. Lite kaffe kan jag tycka. Okej, vi kör då. Den smakar inte speciellt. Jag visste att du skulle tagit hallonblåv. I knew it. Ja, den där smakar precis som en vanlig Oreo. Ja, men de luktar inte. Nej, jag tycker att de luktar ju mycket mer. Mycket mer milkshake typ. Ja. Men den smakar ju annorlunda. Det är konstigt. Mm. Ja, det här var inget speciellt. Nej. Alltså, verkligen inte. Herregud vad tråkigt. Jag trodde det skulle hända någonting när man åt dem, typ att det var där rakelspektakel i ansiktet. Men det var inte. Vad har vi mer då? En ansiktsmask, nej, eye patches under just ögonen. Mm. Sjukt spännande. Faktiskt. Jag har ju faktiskt aldrig använt det, vet du det? Mm. Jag orar ju hela mina tänder, så det blir alltid när jag äter. Mm. Kolla. Mm. Men varför visar du så här? Men vadå, du brukar ju använda eye patches. Mm, ibland. Men vad har du det till då? Det man ska ha dem till under ögonen. Nej men typ såhär, vad gör du liksom? Nej men jag vet inte, alltså det är samma med ansikt, man ska bara ha det för att man har det. Okej, okay, så det kan vara scam? Ja, och de får normala garanterat scam. Fan! Något liksom. Det hade jag hoppats att det inte skulle vara. Oh, sen, det här är ju nice. Face wipes. Ja, bra. Nu kommer ni nyfiken igen. Alltså Prima har typ varit all over me sista dagarna. Mm. Hon har blivit så sjukt sällskapssjuk. Innan har ju hon faktiskt ändå kunnat hänga lite själv så att säga. Men så är det inte nu. Men hon har typ prasslat med det. Ja, Prima, ska du hoppa upp och kolla vad det är då? Hoppa upp. Nej men gud, hallå vad gör du? Jag kommer bli helt hårig. Jag kommer lukta hund. Hallå, det är fett ont på mitt ben. Primo, du får typ gå ner. Primo, du får faktiskt gå bort nu. Nej, inte Jespa för det luktar fasilla. Oh my god, det är din granne, jag har aldrig sett den förut. Fan, sprang in fort som fan. Oh. Ah, nu där. Ja, ah, ja. Ah. Nästa sak, face wipes. Yeah. For normal skin. For my skin. Ja. Not for this acne. Nej men acne. Min, faktiskt, nu har hon igen. Liksom, acne-mobbningen har satts igång. Nej, jag känner faktiskt folk som har acne på riktigt, det är inte kul. Nej, precis. Men du har inte acne, det är därför man kan säga det till dig. För du har inte acne. Jag skulle aldrig säga det. Du bara, oh, your acne face, det är en som har acne. Vi kan aldrig röja det för att hon hade acne. Nej. Pizza face. Så vi har en pizza face för att hon hade en saperik i korv i ansiktet. Ja, herregud. Ja, ja, alltså det var ju inte schysst. Alltså. För de hemskaste vännerna. Ja, alltså dåligt av det här är också min som jag fick igår av Carolina. Åh, hon är så snäll. Verkligen. Undrar om det är en helt vanlig tjocklek eller om det är en... Den är tjock sådär då. Tror du det? Jo, men jag vet. Hur vet du det? För att alla personer brukar vara tjocka. Och jag har haft den här i fast i brun. Nej. Var den är? Den är tunn. Fuck. Då får jag din dag. Nej, du kan sa ju, du sa faktiskt igår. Vad sa jag? Att jag kunde få den. Nej! Den använder jag varje dag. Okej, okay, men då ska vi se videon här. För du sa ju. Det kan vi göra. Oh, ja, men. Du kan få någon kräm hemifrån mig då. Nej, för du har inte bra krämer. Jag har ju en sån där, nu använder jag den där varje dag hemma. Ja, men jag kommer ju aldrig få den. Jag sa ju från början att jag ville ha den. Aha. Mm, den låter så gott. Ja, den var sjukt fräsch dock. Mm, ja, men det blev ändå bra. Ja, ja. Den var riktigt fräsch. Ja, här är en scrub stick. Ja, det här tror jag är asbra, men den här måste vi öppna för att se vad den liksom innehåller. Men... Alltså okej. Okay. Ja. Oh. What the? Luktar den gott eller? Mm. Oj, ja. Det är gott men man känner att det är för fötter. Förstår du vad jag menar? Mm. Kändes det här? Ja, det är ju faktiskt skrap. Åh, herregud vad mjuka händer. Har jag? Fan, som en barnrumpa. Vad har du gjort? Känn här då. Nej, alltså utsidan är ju det som är grej. Men det här är ju absurt. Fan, frågan. Men jag smörjer in mig hela tiden, därför. Jag har liksom prime nu med mina händer. Åh, oh, du är ändå snustorra. Åh, oh, jag har torrat dina fingrar. Kör på mina fingrar. Nej, men herregud, det är inte fel på dina händer. Nej, vad om Lena? Ja. Det är väl normalt som en bebishand. Det är väl så det man vill ha.
Oh, sen kommer faktiskt en favorit i repris. Det här är ju Tonys. Wow. Känner inte du någon som heter Tony? Jo. På pappas jobb. Lite. Jag känner också en som heter Tony. Riktigt? Mm. Men gud, vad var det för smak på den här då? Åh, det var ju Ben & Jerry. Jag sa ju det. Wow. Det som var så coolt. Det coola tycker jag dock med just Tonys, det är ju att de är oregelbundna. Jag tycker att det är coolt att de har såna här. Ja, men du driver, den är ju vit. Jag tycker att det är coolt att de har såna här såna här aluminiumfolie. Ja, det är faktiskt häftigt. Ja, här ser ni vad jag menar med att det är oregelbundna rutor. Men ja, men det står ju här. Vilken Ben & Jerry det påminner om då? White strawberry cheesecake. Det stod ju. Jag såg det. Ja, men det var så. Varför tar du en ny? Varför tar du inte den? Ja, men den är för stor. Jag gillar inte stora bitar. Men du kan ju byta av den här sen. Ja, precis. Eller bara byta den här sen här. Ja, men det är inte så gott. Ja, det här var god. Den är godkänd. Alltså, helt ärligt. Så är det faktiskt roligare ändå än vanlig Marabou, tycker jag. Ja. Men vill man gå på Plain Jane, då kör man en vanlig klassisk Marabou. Ja. Men vill man ha lite mer action, då kör man faktiskt. Man Tonys. Ja, då kör man Tonys. Men, nej, hallå. Sluta, hallå. Men det är kan man akta sig inte? Hon kommer att attackera. Hon kommer att attackera. Då. Sen har vi faktiskt vaselin, sjukt nice. Alltså bara kräma in i mitt ansikte typ idag. Jag såg att jag började sova med vaselin i ansiktet. Mm. Det kan ju inte bli fel. Åh, det här ska jag använda idag också. Ice shot och bara... Ska jag använda allt idag? Så där ska jag göra idag, kan jag säga det. Mm. Ja, definitivt. Och den här kommer jag ställa in i min bil. Mm, så att det alltid finns att ta om man vill ha. För man vet aldrig när man behöver en återställare. Jag tycker faktiskt vi är dock jävligt fräscha i munnen. Men... You never know. Nu kändes det som att det var en grej som... Vad var det som... Det var bara här. Men det var någonting... Dricka! Ja! Exakt! Det var den jag letade efter. Man har bra minne. Nu går vi och hämtar den. Här har vi the last... Vad du som var mint. Aha, när du öppnade den. Ja, gud vad stark den är lukten. Sjukt stark. Men föredrar du mintlukt eller jordgubbslukt på läppstift? Va? Vad pratar du om? Jag har tagit tuggummi. Ja, jag tror du har öppnat den här. Mm. Alltså, man vill ha mintdoft på ett läppstift. Men det är ju typ det på den här. Den är som blå doften. Den är inte röd, rosa. Nej, men den är inte mint. Den luktar typ gift. Jo. Det här är gift. Med mint doft. Men här, vart står det att det är mint? Alltså? Nej, men det känner man ju. Alltså, de har gjort det bra. Det är så här, snö, det är ju mint. Sen... Nu kör vi, hörni. Den här drickan, jag gillar ju drickor. Gissa vad det är för smak. Något som är blått. Det är mango. Hur vet du det? Jag kom på från jag när vi köpte den. Fan. Den här ser jag fram emot sjukt mycket. Jag hatar mango. Va? Aj, gud, vilken frans jag är. Ah, den bara skär. Disgusting, ha? Huh? Nej. Men passionsfrukt är 100 gånger godare. Jag hatar sånt här. Men du äter inte ens den som frukt, eller? Jag äter ju ingenting som det är mango i. Nej, men passionsfrukten är 100 gånger godare. Ja. Alltså med råge. Så att vi har faktiskt dammat igenom No Budget Only Blue. Vilka är favoriten här då? Jag tycker faktiskt ja, luktsprayen. Den här. Och den här. Okej, okay, man får bara välja en. Då väljer jag typ luktsprayen. Eller tuggummi. Ja, men de är lite för simpel. Den här kommer man hitta överallt. Ja. Den här kommer man inte hitta överallt. Åh gud, de har döpt den till Woman's Secret. Istället för Victor's. Fan vad vi alltså, ja. Men, jag kände den doften förut, den finns på Inofilm. Ja, det sa. Den känns lite som en klassiker med skvärlig Bodymiss. Så jag släpper efter 4 sekunder. Men det är alltid nice faktiskt. Så att jag får säga tack alla ni som har kollat dagens video. Ifall ni uppskattar normalvideos lika mycket som oss, glöm inte klicka like, glöm inte prenumerera. Vi älskar krimskrams och konsumera. Så att om vi ska fortsätta konsumera, glöm inte klicka like, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Vi ses.